Så, då är vi live igen. Eller ja, andra gången idag. Vi kör typ en komp eller någonting sånt. Skulle vara nice. Skulle vara väldigt nice. Vad bra då. Hela 20 prenumeranter så gör jag. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte. Först ska vi köra goal 20 prenumeranter, sen 30, sen 40, sen 50, sen 60, alltså jag slutar. 100 miljoner, ja, jag kommer slå på Youtube. Haha, nej. Kör vi. King's Row. Prepare your defenses. Så. Select your hero. Genji, alla dagar i veckan. Plus tisdag. Okej. Kör vi. Jag är nästa högst. Jag är nästa högsta killen. Eller högst. Nej, näst högsta ranken. Ja, i gamet. Det ser jag. Vi kommer nog köra med Lucy sen. Waga kokoro. Meikyo shisui. Tror vi att man kan komma upp där? Hello. Thank you kindly. Hello there. Yeah, that's moves. Står här någon. Oj. Wow, var det var ungefär för det där gick bra. I will not waste this chance. Quit standing around and get on the point. Oh. Yes. Don't try that. Oh, wow, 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 wow. That's it, Ricky. MBK by Grace Soul. Vänta, gick du på min skola? Eller? I am ready.
Vero? Vänta, var du med i den där Discord-gruppen? Var du med i den? Ja. Vänta, har du inte spelat... Har du inte spelat med mig idag? Aha, okej, då vet jag vem det är. Wow, vad jag var bra på detta. Då vet jag vem du är. Vänta, spelar, har du spelat med mig idag? Ja eller nej? Ja, men då vet jag nog, då... Okej då. Let us hope for a different outcome. Jo, då fattar jag. Tack för att du tittar in kanalen. Så nu prenumererade jag på det. Heter det på riktigt då? Ah, okej. Okej. Okay. Fortsätter vi. Vad ska jag köra för något? Varför något i arcade? Så.
Nu kör vi. Now entering the temple of Anubis. Prepare to attack. Select your hero. Okej då. Alla kör han så. Vem blev jag? Jag blev Widow. Ingen blev han så. I'm ready to kill. Such potential. What are you waiting for? Attack commences in 30 seconds. Jag vet. Okej då. Nu kör jag sen No Limits. Amen. Nej, jag visste det. Hur mår du då, Martin? Bra eller dåligt? Soldier 76. Routing power to forward shield. What? Get wrecked. Get wrecked, bro. For your own safety, get behind the barrier. Oh, tack.
tack så jättemycket mig. Du gjorde bara så att det blir bättre. Det var lite bra bara. Vad är sån healer? Take it, bro. I'm on fire. Det fixar sen grafik. Wow, det där var snabbt. GG. Så innan jag kör No Limits ska jag innan jag kör No Limits ska jag fixa en sak. Utmattning 28 000. 8 000. Jag ska köra No Limits ska jag bara. I No Limits lockat elimination. Eller det jag kan köra. Nej, det finns inte. I så fall, var ska det finnas? Finns inte här. De har nog tagit bort det. De tog ju också bort Limited Mystery Duel. Och så la de till Limited. Så vad ska jag köra istället? Okej då. Vad gör jag inte?
Yeah. Arriving at Eagle Point, Antarctica. Prepare for battle. Change, shall we? Lose you. Come on, let's bring it together. 3, 2, 1, fight. Oh, yeah. This is gonna make you feel better. Prepare for battle. Select your hero. So. Oh, men, jag ska köra en riktig healer. Men jag är ju sämst på detta. Hur ska vi göra det här nu? Jag förstår mig, sorry. Together, we are strong. 2, 1, fight. Match point. Shall we? Ready for battle. Barriers on you. Go. Don't be shy. Hit me. Battle.
remaining. Turn them back. Oh, buddy. Hey. Jag tror faktiskt att du är bättre än mig, om jag ska vara ärlig. With every death comes honor. With honor, fight. Redemption. Match point. Ursäkta mig. Ja, vad är det, mamma? Du spelar. Så då. Point.
då har jag ätit och gjort allting jag skulle i streamen, så alla säkert löftat. Är det... Oh, vänta, hur kan jag tre tittare nu? Okej, vi fortsätter. Så, nu kör vi. Nej, vi kör en... Vi kör väl en... Vad ska jag köra för något? Kör quick. Så har jag hittat ett game. Traveling to Eigenland. Okej, alla har left out. Select your hero. Oh. Så, då kör vi. Mio stetemo. Miori wa stezu. Consider only victory. Make defeat an impossibility in your mind. It is time to act. Attackers incoming in 30 seconds. Greetings. Hello. Greetings. Greetings. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Soldier 76 reporting for duty. Defend the point. Objective lost. Stop the payload. Så, nu fortsätter vi. Again, my ultimate is charging. The hair good, really. Good.
där. Ej. Hej, hej. Wow, jag dog. I return to the fight. Jag vet faktiskt inte. Men kanske... Hur länge har jag streamat? Ja. En och en halv kanske. Jo, en och en halv. Så det är 30 minuter. 40. Ja, Luigi. Undrar du? Resten? Play of the game. Jag vet. Undrar. Varför du? Varför du undrar? För. Okej. Se till om jag ska köra något annat. Efter den här matchen kör jag en komparativ. I så fall. Now entering the temple of Anubis. Så. Select your hero. Shall we? Har du spelat Overwatch förut, Martin? Reinhardt,
Anche daylight. And you are looking as lovely. It's been 30 and more. E un buono, sperate. So. Ok. Bara förstör allting. Bra där. Yes. Bra, Reinhardt. Nej, turreten. Bra där. Ultimate is charging. Rip Roadhog. Nej, okej, han är inte så bra för honom. Det klarar vi. The bet is ready. Ja, nej, jag fick aldrig använda min ult, så. Yes. Kan jag ranka upp till level 33? Meister. Ja. Tjena. Så kör vi komp. Tjena, min bästa kanal, YOLO, Fiction. Tjena. Min bästa kanal, YOLO. Vänta. Hallå. Hej. Yes. Ja, det kör jag. Jag kör faktiskt Battlefront. Payday.
Hej då, Martin. Nej, det har jag inte. Bye, Martin. Jag har inte CS. Tyvärr har jag inte det. Men något annat som du ser. Jag har Payday. Jag har Scrap Mechanic, YouTubers Life. Jag har vilka mer har jag? Minecraft, Roblox, men man bryr sig om dem. Jag har vad är det andra jag tänkte på? Just det, Star Wars Battlefront har jag också. De har jag. Ta dem. Prepare to attack. Select your hero. Jag måste stampa tag i Genji. Ja, det har jag. Klart att jag har. No, Anjo, come on, what the fuck? Come on, let's... Vill ni att jag ska spela det eller? Jag har också moddat Minecraft. Let's go. Mitt namn är Xcore. På Xcore07 på just Minecraft. Ja, det gick ju bra. Vänta, är det från Kimmis och UFOs grupp? Goodbye! Ja, det är klart. Invita mig dit. Så kan jag komma in efter den här matchen, okej? Okay? Okej då, men du måste först invita mig till Realmen, sen kan du, sen kan jag accepta. Har du två nollor? Och sen en sjua. Efter den här matchen så kommer jag in, okej? Okay? Låter det bra? Bra. Okej. Har du invitat mig nu eller? För det är det att jag kan inte lefta den matchen, för då så förlorar jag ganska mycket. Take the objective.
Damn! Fire at will! You got what's coming! Barriers on me! Okej, jag har ett typ derp skin. Eller nej, vad har jag nu? Just det, jag har typ en grön, ett grön, en grön skin. Bra. I've got you in my sights. Bra. Defend the objective. You feel that? Protect the objective. Oh, let's break it. Damn! GG. Tack så jättemycket förresten. Vad heter du på riktigt? Bara så jag vet vad jag kan kalla dig sen när vi kommer in. Okej, bra. Nu kommer jag bara komma in. Ja, men kom igen. Okej, Jonte. Slash Johannes. Slash min bästa kanal, YOLO. Fiction. Åh, kom igen, bra. En till. Ja! Akta nu, nej. Spring. Åh, nej, jag hade min ult. Bra diva. Nej diva. Oh, let's break it. Damn! Best round lost. Ash. Japp. Då. Den är 52. Eller 12:52. Oh, tack för att du subscribar. Så. Så då joinar jag. Ja, den bör uppdateras bara. Du, jag kanske behöver avsluta streamen och sen sätta på den igen, för jag behöver skriva in några saker. Jag har inte spelat det på jättelänge.
Nej, det behöver jag nog inte. Nice. Var det ett punkt? Nej, det var inte där. Start alternativ, nytt. 1.12, release, spara. Till nyheter. Sätter igång. Nej, vi ska ha den. Så. Så bara komma in först. Så. Så. Tack. Slash game mode 1 slash effects xcore 07 speed 10. Sorry, kan. Okej då. Give x hejdå. Minecraft. Jag ska svara. Hej. Tjena. Alltså din livestream håller på att bugga lite för mig. Men jag tror att då vet du kom in på realmen. Då vet du var du här. Ja. Vad heter det, innan jag hann komma till dig egentligen. Ja, men det vet du, det är min livestream liksom, eller allas livestreams. Om jag typ säger hej så ja. då kommer det inte direkt. Då måste du vänta lite. Sen kommer det. Ja. Så, men vad ska vi göra? Jag håller på att bygga lite vägar här. Ja. Nej, ett språk. Så. Ja. Jag är väldigt bra designer, design på hus om du kan sen. Jag håller bara på att skriva lite skyltar här vid span. Okej då. Jag måste bara fixa lite saker till mig. Nej, det är alltså det bryt bara. Ja, jag ska skylta till dig här nu. Jag vet inte att jag skyltar. Om du undrar vilka det är i bakgrunden så är det bara mina kompisar. Okej då. Jag måste bara ge mig lite saker. Öx. Så.
Så. Slash energy. Okay. Chant. X-core. Nej, slash. Jo, X-core. När jag gör ring. Sharpness 10. Prick där. Jag har gjort en rund ring. Prick där. Men då kommer du se att. Vad heter det? Bygga en jätte nice farm som funkar väldigt, som går väldigt snabbt. Okej. Okay. Okej, kom. Vad vill du bygga den? Vi kan bygga. Oj, vänta. Oj, så. Nu kommer ni lite på. Här kan vi bygga den. Okej. Okay. Ta lite plats och så måste vi hämta blocken. Vilken block vill du ha den i? Vilket som helst. Okej, jag tar en. Jag kan testa ett av de nya blocken. Här kan du få så att du kan flyga lite. Tack. Så, nu ska jag bara ha de nya blocken. Vad heter de? Jag kan bara hitta de här. Så, nu. Vi kan ha dem svart. Så. Okej. Flytta på dig. Så, nu. Vi ska... Hur lång vill du ha den? Det väljer du. Ja, vi kan... Så här. Den. Ta på högsta plan. Så. Jag måste bara pissa den. Pistan. Så. Redstone. Så ska jag ha en observer. Så. Okay. Den är 1 minut och 16 sekunder. Vi ska ha sand också. Kommer jag bort. Sand. Vi tar bort dem. Så. Sen lägger vi svart här. Ja. Sen ska vi ha vatten. Dörr, bucket. Kolla om det här kommer fram till dig. Sådär. Okej, nu, jag är inte helt säker. Jo, jag är nog helt säker. Vi ska ha ett block upp. Och sen ska vi ha... Nej, så, och sen ska vi bygga på här. Så. Okej, kan du bara planta 20 cane här? Det här är då en 20 farm. Så. Och sen ska jag fixa en sak. Slash. Ja, är det en sån farm? Brand. Vänta, hur gör man? Slash. Game. Rule. Random. Tick speed. Om servern laggar mycket är det bara att skriva slash game rule. Mellanslag. Random. Tab. Och så är det bara att sätta på hur mycket du vill ha. Så. Sen ska vi ha... Åh nej, vad gjorde jag nu? Observerna ska vara... Här uppe. Nej. Så. Sen ska vi ha redstone. Sen ska vi ha block här. Som har redstone. Det här är fel håll. Nej, det var rätt håll. Men var kom den inte fram? Är den bra? Det är så dåligt fint med. Jag tycker den funkar väldigt. Är den helt automatisk? Ja. Helt automatiskt.
Sen kan du så här pimpa den och göra den lite mer snyggare. Sen kan du sätta glas här så kan du ska bara en dörr som du vill. Så! Jag fixar snart i ordning den igen. Ja, så kan du bara pimpa den. Jag vill bara göra någon grej till. Okej. Ja, det är smart. Men det är bara att sätta den där. Sen kan du bara sätta chest här. Vänta, slash, toggle, toggle, downfall, så. Är det den här, har du den här gratisversionen? Vadå gratis? Nej, jag köpte. Okej då. Hur länge har du den? För alltid. Mm, nice. Ja, oh, hallå Mille. Ja. Sen kan du typ bygga, bygga 20 såna här. Eller du kan bara använda structure block så kan du kopiera dem så kan du bara sätta dem igen. Mm. Så det är en flash. Q-X-Core. Minecraft structure block. Där. Så. Structure block. Jag ska bara se hur den här funkar. Jag har inte lärt mig. Varför sjunger någon sådär? Jag vet inte. What? Nu var det någon som blev svart. Don't fuck with mama. William! Åh! Vad fan är det som hände? Oj. Jag kan sätta den på. Vänta, ingenting händer ju. Var det dans? Ingenting händer. Ja, det är de här blocken tror jag. Jo, vänta, så gör vi så. Så, nu. Tror att det var blocken som förstörde. Vänta lite, vad vill du, William? Kan du checka Mille? Ring Mille! Vad behöver han hjälpa? Eller Mille, vad heter det? Ring William! Ja, hej då William! Fan! Vad vill han? Eller vad var det han behövde hjälpa? Det var så här att, vad heter Thank you.
cash. Så. Vad skulle vi göra nu då? Jag vet inte. Barmen funkar nu, så... Då är det någon kompis som har... Ja. Jag kommer inte ihåg om man använder den eller inte. Du måste åka upp, vad heter det, en liten bit? Mm. I luften. Ja. Ja, du har inte sett litran på dig. Jag inte. Oj, kanske därför. Nej, jag fixar den. Nej, du slängde ut den. Ja, jag såg det. Så, nu. Nu kan jag säga det. Så där. Så. Nej, fel. Så, nu. Det är ett ljud du kommer på. Mm. Så. Jag ska ha ljud. Så. På mitt på hans egna recept. På ditt egna recept. Vad är det nytt de har fixat nu igen? De har fixat advancement. Var, hur mycket FPS har jag igång? Settings, nej, hur finns det? Jag har skit lite, ja. En gång hade jag 2000 FPS. Ja, jag går alltid på 60. Det tycker jag är bäst. Rumpa! Rumpa, boys! Så. Nu går den på 60. Du vet att den hördes i stream. Det är lugnt. Vem är Bamseskott? Bamseskott. En kompis. Där är Bamse. Mm. Jag gillar bara typ skor på mig, eller vet du, diamond shoes, Droppar man nu igen? G, Q. Droppar man inte på, nej just det, man droppar. Du kommer inte lyckas med tåget, så får du skit. Inte det stora. Inte det största. Det kan inte ens du, Mille. Har du typ, eller... Steven! Käften, Mille! Vart är... Kom på. Vart är hans hus? Hans hus är det där. Okej då. Oj, vad snabbt.
jag ska inte skypa honom med, men du? Ja. Svara jag på min vän för frågan på Skype. Okej då. Hejdå. Hejdå. Ja, men streamen är slut nu. Hoppas att ni gillar den. Så ses vi nästa gång. Hejdå.